Och jag tycker att ni har rätt att kritisera och kräva förtydligande. Vad menar du egentligen? Se till att du tydligare i så fall tar avstånd från våldet. Det tycker också jag. Men vad är alternativet? Vilka krafter är det vi ska stödja för att vi ska komma? Och det är inte oviktigt med bosättarpolitiken, för den gör en tvåstatslösning till sist omöjlig. Jag tar avstånd från knivattacker. Jag tycker det är fruktansvärt och det får inte förekomma. Och Israel har alltid rätt att försvara sig, att försäkra sig om sin säkerhet. Och på samma sätt så får inte responsen vara sån. Och det säger jag i andra situationer där responsen blir sån att det blir utomrättsliga avrättningar eller där det blir oproportionerligt. Så att antalet dödade på den sidan överstiger det ursprungliga dödsantalet flera gånger om.